Ja, då är det söndag. Och jag har fått ett brev från en tittare som jag tänkte att jag skulle läsa upp. Brevet alltså, inte tittaren. Skämt åsido. Innan jag gör det så följ mig på Substack. Det finns en länk till min Substack i det fastnålade inlägget i kommentarsfältet. Så tryck på det. Gå in och följ. Och om du känner dig generös så tryck dessutom på att du donerar $7 per månad. Och med det sagt, låt oss gå till brevet. Från signatur Vera från Visby. Så skriver Vera. Dagen efter, dagen före. Dagens uttalande från Sverigedemokraternas ledare får vanligt folk att verkligen hoppa till då Jimmy Åkesson uttalar sig om Ungerns riktning. Inför valet så fanns för några år sedan ett parti som många trodde skulle bli räddningen för Sverige. Partiet jag talar om var för något år sedan det som ingen ville prata med eller ha med att göra. Enligt partierna som inte ville ha med Sverigedemokraterna att göra var för att de ansåg Sverigedemokraterna vara rasister. Vad är det som har skett med alla sverigedemokratiska transformers med deras ökande popularitet i dagens politik sedan dess? Sverigedemokraterna övergav deras viktigaste politiska fråga om att lämna EU. Sverigedemokraterna vill få snabbspår rätt in i NATO. Ett parti som Sverigedemokraterna viker ner sig punkt efter punkt. Jimmy Åkessons uttalande senast idag, som varit i princip knäpptyst senaste tiden då Sverige fortsatt sitt förfall. På YouTube har Sverigedemokraterna ändå sin egen lilla omslagsflicka Jessica Stegerud. Jag såg på i veckan då hon diskuterade citat, menscertifiering på arbetsplatser, slutcitat. Visst, som kvinna kan jag tycka att det är bra, men har råd att köpa det lika mycket som män tvistar om sitt utlägg för rakhyvlar och skum. Förstår att Jessica är ett bra dragplåster för ett parti som Sverigedemokraterna, som tidigare ansetts bestått av vita medelålders gubbar i marskängor. Att bemöta lätta frågor med ett leende och himla med ögonen. Nästa fråga eller påstående om hur man kan se evigt ung ut gör kanalen till numero uno för old beauties. Därmed har sverigedemokratiska politiken normaliserats med att visa att de inte enbart består av ett gäng gamla fula gubbar utan att det även finns incitament av feministiska inslag i partiet. Bekvämligheten och lönen som tickar på i den takt som populariteten ökat i Sverigedemokraterna har samtidigt gjort att deras ursprungliga politik tystnat lika snabbt. Det behövs ingen större förståelse om att riksdagslön, riksdagspension och parlamentarikerlöner och traktamenten får vilken egoist som helst att hålla käft och hålla med alla andra riksdagspartier. Förstår att man då med lätthet vill sitta och försöka se söt ut och tindra med ögonen på YouTube åt Sverigedemokraterna. Blir ledsen när jag ser ett redan förstört Sverige förstöras allt mer. Som om inte det vore nog. Statsmedia har som syfte att piska upp en allt hätsk stämning bland världens medborgare. Se hur Big Pharma-bolag och deras skrämselpropaganda om epidemi och allt med vax ställer människor mot varandra. Se hur etablissemanget i EU med sina enorma ekonomiska fördelar talar om för vanliga medborgare att vi måste vara med. Lika med Big Tech-bolagen inom miljö som dagligen kommer med sina domedagsprofetior om jordens undergång redan imorgon. Sverigedemokraterna som tidigare kallats för ett högerparti ligger idag långt till vänster om Annie Lööfs Centerparti. Hör allt fler gamla från Sverigedemokraterna som överger partiet. De vill ha ett alternativ istället för dagens Sverigedemokraterna. Gissningsvis kommer allt fler liksom jag välja alternativ för Sverige då jag ser det som enda möjligheten till att rädda Sverige åt svenskarna. Vi måste ena folket och gå samman istället för att splittra folket mot varandra. Ja, och det var vad Vera från Visby hade att skriva. Och nej, jag håller med. Jag vill absolut ha in alternativ för Sverige och de som såg videon som jag la ut igår, mitt samtal med Christer på Filippinerna, vet vad jag tycker om Jimmie Åkessons uttalanden om Ungern och Polen. Men utöver att jag vill ha in alternativ för Sverige så vill jag också lägga till att
Jag vill ha renodlade personval istället för partilistor. För så länge som partierna ställer upp en lista så är det partiledningarna som i slutänden avgör vilka som hamnar vid maktens köttgrytor, vilka som kommer in i riksdagen, i EU-parlamentet och för den delen även i landstingsfullmäktige, regionfullmäktige, kommunfullmäktige och så vidare. Det heter ju att Sverige har personval, men personvalet i Sverige är väldigt begränsat. Du måste få ett visst antal procent för att kunna flyttas upp, alltså gå förbi partiets lista. Så om du är en obekväm person så säger partiet helt enkelt till att du placeras på icke-valbar plats på listan. Det här skulle man enkelt lösa, anser jag. Jag vet inte om Vera håller med. Hon får väl skriva igen och berätta vad hon tycker om det. Men jag anser att det skulle vara väldigt enkelt att lösa det genom att helt enkelt införa renodlade personval. Där vem som helst som är myndig, medborgare, rättskapabel kan kandidera med eller utan partibeteckning. Och det blir då helt och hållet upp till väljarna vilka som väljs in. Och kandidaterna blir ansvariga inför sina väljare, inte inför partiledningen som kan straffa olydiga kandidater. Men alltså, bortsett från mitt lilla tillägg så håller jag helt med vad Vera har att säga. Och hur som helst så hoppas jag att Alternativ för Sverige kommer in i kyrkofullmäktige. Och jag hoppas att de kommer in i Sveriges riksdag i nästa riksdagsval i Sverige. Och för övrigt är det val i Norge imorgon. Så jag kommer att följa upp hur det går. Så det kommer nog en video när valresultatet kommer någon gång imorgon kväll eller eventuellt på tisdag morgon. Jag kommenterar det. Och när det gäller Norge så hoppas jag att Demokraterna och Partiet de kristna kommer in. Vill ni ha mer kommentar om det så kan ni se videon jag gjorde med Max Hermansen. Och ni kan också se samtalet jag hade med Christer på Filippinerna. Men med det sagt så önskar jag en trevlig söndag. Vi ses i min nästa video.